Hej allesammans och välkomna till en ny video där jag öppnar en adventskalender. Och idag så ska vi öppna Clinique's 24 Days of Clinique. Och den här har jag fått utskickat ifrån Clinique, eller PR-byrån som har Clinique. Så att jag tror inte att den finns att köpa precis nu. Men när den finns att köpa så kommer jag lämna en reklamlänk här nere. Som betyder att jag tjänar lite pengar på att du använder den. Men det kostar inte dig någonting. Jag är jättetacksam om du använder den när du handlar. Kalendrar framförallt. För att det är så jag kommer finansiera alla de 100 adventskalendrarna jag kommer öppna i år. Glöm inte också bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag kommer alltså öppna, om jag inte var tydlig nog, 100 adventskalendrar i år. Om det nu finns så många, det finns det. Och jag hoppas att ni taggar, jag har redan öppnat några riktiga goingar. Så glöm inte det, kika i spellistan här som är länkad under videon. Och så hoppar vi in i Clinique's adventskalenderöppning 2021. Och Clinique's adventskalendrar har varierat lite grann. Generellt tycker jag att de är ganska trevliga. Såna här märkeskalendrar som Clinique och så, de är extra roliga om man redan har planerat att testa märket. Om man är så här, jag älskar Clinique, jag använder redan jättemycket av deras produkter. Eller, jag vill så gärna testa från Clinique men jag vet inte var jag ska börja. Då är den bäst, men generellt så tycker jag att det här brukar i regel vara en jättebra present. För Clinique är ju ändå Clinique och de har bra grejer. Så låt oss hoppas att det här året är det. För er som inte har koll och inte följer mig på Instagram, vilket du borde, för där lägger jag upp all viktig information om kalendrar, om livet etc. Jag är jätterolig, jag följer Trust Me. Så, oj. Mellan den här och förra adventskalendervideon, för att jag var tvungen att ha tagit en 48 timmars break, så har jag fått en allergisk reaktion på mina fingrar av en akrylfärg som jag tidigare inte har använt mig av. Eller jag går hos salong och gör det. Så jag har väldigt ont i mina fingrar. Idag är det okej, så att om jag är lite fumlig, extra fumlig, så be om ursäkt om det märks. Jag kan inte göra så mycket åt det, men jag har min trusty pincett med mig som ska hjälpa mig. Nu hoppar vi in, förlåt att jag tjatar. I lucka nummer ett från Clinique så har vi en baby maybe boo-boo-doo-boo-doo. Deras Clinique Moisture Surge Eye. Och det här är ett koncentrat, så det är typ som ett ögonserum som man har runt ögat, typ som innan ögonkräm. Super söt, verkligen. Lite Clinique, och den här är 5 ml stor för en ögonprodukt. Så man tycker att den här är tiny tiny liten, men 5 ml ögonprodukt kommer du ändå kunna ha väldigt, väldigt länge. Lucka nummer två har jag här nere, jag vet inte hur mycket ni ser när kalendrarna är så små. Någonting som jag inte känner igen, kanske att de har gjort de förpackningarna, kan vara så, det vet man aldrig. Clinique's, det står sustainable package. Så det kan vara så att jag har pratat om det här innan, men det här är i alla fall all about clean 2-in-1 cleansing och exfoliating jelly. Låter inte som någonting som jag har använt. Låter som en djuprengörande, ja, det är alltså en djuprengörande rengöring med bland annat salicylic acid, som är jättebra mot till exempel orenheter och för att lyfta bort döda hudceller och så. Kan tänka mig att det här är en populär produkt, för det är någonting som jag tror att många är inne på. Orenheter, kloggade porer etc. Kul, bra storlek också på en 30 ml rengöring är en bra storlek också på en just en rengöring. I think I like it. Sen har vi lucka nummer tre. Lucka nummer tre har vi här. Låt oss se. En av mina favorite products ever. Den här produkten älskar jag ifrån Clinique. Ajaj, mina fingrar. Det här är Clinique's Moisture Surge 100 timmars auto replenishing hydrator. Och den här tycker jag att jag uppgraderar varannat eller varannat år. Först var det typ så här, nu gissar jag bara, men först var det 24 timmar, sen var det 36 och sen var det 48. Och nu är det alltså 100 timmars återfuktning. Så det ska alltså, inte för att du, alltså, den här är skittrevlig under makeup. Jättetrevlig som en bas gel moisturizer, den är snäll och återfuktande utan att vara för tung. Sitter jättefin under makeup som sagt. Och jag har inte testat sen den blev 100 timmars. Men de här brukar, alltså de har lyckats uppgradera dem förut utan att förstöra formulan på något vis. Och det här är en 30 ml, vilket ni kan se som en full size, även om jag vet att full size är den här säljs i en liten tab på 50 ml. Men den är väldigt jag vet att den har aloe vera och så i sig, så att den är väldigt lugnad och snäll. Och det här är en superbra moisturizer innan makeup, which is important to me, as you see. Lucka nummer fyra. Lucka nummer fyra. Där har vi deras 7-day scrub cream. Det här är en väldigt mild exfoliering som du kan använda hela ansiktet. Återigen ganska schysst
storlek 30 ml. Det är inga surprises här. Det här är de storlekarna som Clinique brukar ha i sina adventskalender. Men det här är alltså deras 7 day scrub cream rinse off formula. Så det är en skrubb som du använder och sen tvättar bort. Supereffektivt, jättesnäll. Den är 100% fragrance free, vilket jag vet att den har varit populär för. Att den är helt doftfri. Eller den doftar lite grann liksom från, vad ska man säga, från själva ingredienserna, men det är ingen tillsatt doft överhuvudtaget. Och när jag var som allra känsligast, när jag hade så mycket problem med mina migräner och sånt, det här har jag pratat om tidigare år, så Clinique fragrance free produkter är en av de som faktiskt har funkat för mig då. Så det är ju nice. Det var alltså lucka nummer 4. Vi tar lucka nummer 5 som är här nere. Oh, it's a blush. De här brukar alltid vara jättefina. Jag har pratat om dem förut i tidigare år. Det här är Clinique's Blushing Blush Powder i Precious Posy. Den här är jag ganska säker har funnits i någon annan. Det är en väldigt neutral blush, det ser man ju. Eller den är kanske lite åt det varma hållet, men ändå en ganska neutral blush. Med lite skimmer, men inget glitter. Superfin. Formulan på de här brukar alltid vara jättefina. Det är inte deras, jag vet inte om den här formulan går att köpa separat eller om de här görs bara för kalendrarna. Oavsett så vet jag, för jag har brukat behålla de här ifrån varje år på kalendern. Jag har öppnat Clinique's kalender, jag tror att det här är fjärde eller femte året. Och den är jätte, de brukar vara jättebra. Så den här tycker jag jättemycket om. Kul också med en full storlek i smink liksom. Lucka nummer 6. Åh, den här är också jättebra. Det här är också en av Clinique's bästa produkter tycker jag. Det här är Clinique's Deep Comfort Hand och Cuticle Cream. Och det här är inte en full size, tror jag. Det är 30 ml, det är en stor storlek. Men den här är jättetrevlig. Den här brukar min mamma snuva av mig. Väldigt, väldigt tjock handkräm utan att vara överdrivet fet. Ta lite stund för den att sjunka in. Man tror det är bäst när du typ sitter i soffan eller ska gå och lägga dig. Men den sjunker in relativt fort. Och den är väldigt, väldigt bra. Så den här tycker jag också är en av Clinique's bättre produkter. Och hittills så är det mycket lovande. Det här var alltså lucka 6. Och jag hade varit nöjd med alla 6 produkter hittills. I must say. Nu vet inte jag exakt vad den här kalendern kostar. Eftersom jag har fått den innan lansering. Och jag vet inte heller vad värdet är. Men det känns som att det är lite samma. Och då brukar de kosta kanske runt 800 eller så. Tror jag. Lucka nummer 7. Och då tror jag att det här kommer bli väldigt bra. I lucka nummer 7 så har vi en full size sminkprodukt också. Och de här är jättebra. Det här är deras quick liner. Och det här är alltså en gelpenna som är i svart. Jag säger det ofta att jag önskar att de kunde göra typ brun eller mörklila eller någonting. Så att det inte alltid är svarta kajaler. Men svart är ju också det som säljer bäst. Men de här är jättebra. För det är en gelformula, så du kan antingen göra typ lite så här sotade. Du kan använda den i din typ för att tightlina. Alltså när man lägger någonting mellan fransarna för att göra dem tätare och så. Skitbra, och du kan göra det typ som en bas för en smoker etc. Skitbra. Lucka nummer 8. En enkel 8. I Clinique's All About Clean Rinse Off Foaming Cleanser. Den här är också jättehärlig. Gud, jag tror att jag tycker bättre om den här. Oh, jag tittade på den här Clinique-videon. Du vet, när jag började själv göra lite extra research inför kalendern typ i början av augusti. Och då tittade jag på den här videon från förra året och jag tror inte att jag var så här nöjd förra året. Jag vet inte om det är för att jag bara har öppnat så här 10, jag tror att det här är 12:e kalendern. Jag vet inte om det är därför att jag liksom inte har blivit härdad än, men hittills så är jag jätteimponerad av den här. Men det här är i alla fall deras Rinse Off Foaming Cleanser. Den här tycker jag är väldigt snäll. Men väldigt intensiv. Så tar man känslig ut så kan det här vara lite mycket, lite många dagar i rad. Men jag tycker jättemycket om den. Och den löddrar gött, vilket jag vet att många gillar den här squeaky clean liksom supertvåliga looken. Och den är härlig. Också bra storlek. Som sagt, de har typ generellt samma typ av storlek. Så ja. 9, där har vi någonting lite. Mm, it's a lip gloss. Den här varianten brukar vi också få. Det är mini lip gloss i Air Kiss. Den här vet jag att jag använt innan. Lite lätt peachy. De är inte superpigmenterade. Supertrevliga, passar typ alla. Superfin färg. Och bra storlek också. Och jag älskar den här typen av storlek att ha typ i handväskan och sånt. Hur bra som helst. But I don't need another lip gloss. But I really like it. Where the fuck are you? 10. 10, 10, 10. Jag gillar ju verkligen, vad heter det? Såna här, nej. Jag gillar verkligen kalendrar som har
luckor, eller inte såna här luckor utan typ kartonger. Det här är deras Fresh Pressed Renewing Powder Cleanser. Så man tar ett sånt där paket, blandar med vatten och gör till en moisturizer. Jag har aldrig fattat grejen. Och jag har förstått med de här, och jag kan ha fel, det är att vitamin C ska inte bli dålig i dem, om man säger. Alltså vitamin C är ju en sån här ingrediens som ruttnar jättefort, eller här, vad heter det? Inte ruttnar, men ni vet, den blir dålig fort. Och de här då ska hålla sig färska, men jag gillar inte det här konceptet supermycket. So I don't like that. I'm sorry. Clinique. But still. Oh, we got a full size makeup product igen. Det här är Clinique's Chubby Stick Moisturizing Lip Balm Color. Och det här brukar vi inte få i full storlek, tror jag. Det här är Super Strawberry 07. Superfin produkt, jag önskar att jag kunde swatcha allting. Men jag behåller ju otroligt lite från kalendrarna. Och det här är då alltså ett läppbalsam med lite färg. Jag har haft några färger tidigare, jag tror inte att jag kanske har haft den här. Men det är en väldigt trevlig produkt. Perfekt för vardagen, ni vet, så här när man, vad ska man säga, man orkar inte ta hand om ett läppstift, du vet, se till att den sitter på plats, att den inte smiter iväg, att jag inte smetar ut över ansiktet. Men ändå vill ha någonting på läpparna, så är en sån här typ av produkt really good. Och jag gillar att det kommer full size. Det känns inte som att det brukar vara i det. Det var 11, då borde det här vara nummer 12. Och i lucka nummer 12 så har vi ett till lip. Gud vad mycket smink de hade, brukar de verkligen ha det? I'm excited. I lucka 12 så är det ett läppstift. Och det här är lite större än mini vi brukar få. Men jag vet inte om det är en full size, jag tror inte det. Det är i alla fall Love Pop i 13. 13 Love Pop, gud vilken fin färg. Den här kommer också vara, det är en jättehärlig läppstiftsformula. Har några sådana faktiskt kvar i min kollektion. Supertrevliga. Jag tror att det här är inte riktigt en travel size, men inte heller riktigt en full size. Gud, alltså vi har ändå okej att tre läppprodukter. Men vi har ändå 5 stycken sminkprodukter. Vilket jag tror att jättemånga kommer att tycka om. För att som sagt, det är bara så mycket hudvård som vi gillar att ha. Eller som man kan ha på ansiktet liksom. Var det där 12 eller? 13 borde det vara nu då. Oh, it's a little moisture surge. Det här är deras overnight mask. Det här är verkligen ett litet, det här är typ en användning eller två. Och det är deras återfuktande ansiktsmask som du kan ha både på dag, eller vad heter det, typ som en mask. Alltså du lägger på den och så tar bort överflöd, eller över natten. Superhärlig, jag gillar hela moisture surge-serien, tycker jag är Clinique's bästa serie. Så den här och jag skulle säga den som är för åldrande hud, som är, jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. Den silvriga förpackningen i alla fall. De är svinbra också. Men jag älskar Moisture Surge-serien, passar perfekt för min hud. Som är torr och lite känslig och så. 14 då, där borta. Då tror jag att det är en vad heter det? Det här tror jag är en sån här måste vässa pennor med. Nej, det var den här, okej. Woo, I was wrong. Det här är, det är den här som jag, det är den här serien som jag menade. Det här är deras Clinique Smart Night Custom Repair Moisturizer. Nej, nu slängde jag iväg korken. Alltså Margareta, oh, why? Where are you? Vänta, jag har korken här. Jag kanske borde, jag tror att man är så satans smidig, hörni. Det här är i alla fall den serien som jag pratade om. Superbra om man börjar få lite rynkor eller vill börja ta hand om huden innan rynkor, så är den här serien superbra. Väldigt litet prov, de är ganska dyra så att jag förstår det. Men verkligen en bra serie för er som vill börja med lite mer anti-age. 15 har vi nere i högra hörnet. Åh, där har vi läppbalsamet från Moisture Surge, den är också jättenice. Moisture Surge Lip, och det är som sagt ett läppbalsam. Och den är lite plumpande, men den gör absolut inte ont, inte någonstans. Otroligt återfuktande, jättebra som bas under typ liquid lipstick och så sånt. Men som sagt, jag gillar verkligen Moisture Surge-serien, så den är jag jätteglad att de tar med i kalendern. Plus att den passar typ alla. Så Clinique, you did really good. Mycket läppprodukter, men det är ju typ den bästa, det är ju typ den bästa sminksaken att ha i kalendrar. För att det kan alla hudtoner ha. Så det gillar jag. 16. Där har vi mer Moisture Surge, utmärkt. Det här är Moisture Surge Supercharged Concentrate, det är serumet i den serien. Samma sak där, plumpande, återfuktande, make yourself bouncy, du väcker upp huden, skitbra serie. Alla skulle kunna ha Moisture Surge-serien och bara komplettera med vad de nu behöver till sin egen hudtyp. Till exempel en väldigt, väldigt torr hud skulle kanske behöva ha en olja för att lösa in allting, eller ett fuktserum i botten. Nu är det här ett fuktserum lite grann, men typ ett mer flottigare sådant, kanske en oljigare hudtyp kan ha fuktgrejerna, kanske med en gel moisturizer och så. I really like that.
I really like you. Det här är bra klinik, hittills riktigt bra. I 17 så har vi fått deras bästsäljare, eller jag tror i alla fall det. Det här är Clinique's Dramatically Different Moisturizing Lotion Plus. Och det här är ett jättebra alternativ för normalhuder till torra skulle jag säga. Superpopulära, superbra, jag förstår grejen. Det här är väldigt basic men otroligt. Alltså basic är inte någonting dåligt, basic är någonting underskattat. Så Dramatically Different Lotion, really nice. Hade det här varit min kalender så hade jag varit jättenöjd hittills. Om jag hade haft den här hela december så hade jag varit jättenöjd. Åh, vi har fått en parfym, den brukar komma i sista luckan eller? Det här är Clinique, åh, vilken tantig parfym. Det var en liten miss, det här är Aromatics Elixir. Deras parfym, den är 10 ml kanske, eller? Gud, blickar. Nej, jag var 10, det är 4 ml, det var inte så mycket. Men luktar jättetantigt, jag är ledsen, jag vet inte hur jag beskriver det. Det här luktar inte gott. Men de här brukar inte vara mina favoriter. Vi har haft ett år som jag tyckte om, och det var den svarta tror jag. Men den här I don't like, och jag kan inte förklara den. För mig luktar den bara det. Men den brukar vara i sista, så jag undrar vad som är i sista. Eller det kanske inte brukar, jag för mig att den brukar vara i sista. Oh, också en av mina favoritprodukter från Clinique. Om ni följer mig på Instagram som vi pratade om tidigare, så har ni definitivt sett mig använda Clinique's Cleansing Balm. Och det här är i samma typ så här serie hos Clinique, och det är deras Take the Day Off. Och det här är Makeup Removern. Som ni ser är den dubbelfasad, så man får skaka den när man använder den. Tar bort allt. Vattenfast mascara, alla typer av ögonskogsbas, lim, tvål i brynen, you name it. Den här är så bra. Så bra och så dryg. Lägg dig bara på en liten handduk eller en pad eller någonting. Håll emot en stund. Och dra bara bort försiktigt, så bara allt bort. Så himla bra, den här älskar jag. Absolut älskar. 20 ligger precis under. Oh, we got a brush, det brukar vi få. Det här är samma borste som vi alltid brukar få. Det är typ som en blush brush. Och det är väl roligt, det är inte en jättebra pensel tycker jag, men den är inte dålig på något vis. So we like that, it's fine. Sedan har vi lucka nummer 21. Åh, oh, där har vi också All About Eyes, deras ögonkräm. Oop. Och det är samma sak där, den här är nog inte heller så jättestor, den är 5 ml. Men det här är också en superbra produkt. Det känns som att jag säger att allt är jättebra, men jag kan säga rakt upp och ner. Sminket jättebra, makeup remover jättebra, älskar den här serien, allt annat är bra liksom. Ingenting i den här kalendern är dåligt hittills, förutom de här gillar jag inte. De här cleansing grejerna. Och penseln ärligt talat känns lite som utfyllnad, men hellre det än en nagelfil liksom. Älskar ögonkrämen också, samma sak där. Superfin under makeups. 22, då har vi 3 luckor kvar då. Oh, vi har också fått deras milda facial cleanser. Och det här är en typisk gel cleanser. Alltså den kommer ut som en gel, löddrar supermycket. Perfekt om man vill att det ska gå fort, om man vill att huden ska bli sådär squeaky clean. Alltså ni fattar, det ska inte vara ett sitt av någonting i ansiktet. Superpopulär, superbra, här har de också den här sustainable packaging grejen, vilket jag tycker är jättebra. Så den här är nice, men jag själv föredrar nog den här tror jag, på min hud. All About Clean. Men båda är bra, inte, jag älskar inte båda, men båda är bra. Den här skulle jag inte kunna använda tror jag. Den här exfolierande cleansen, för den är lite för hård för mig. Där har vi 24, men här har vi 23. Åh, vi har alltså fått deras 3 steg. Och det här är då clarifying lotion. Så tanken är, och vi har fått den för dry combination, vilket är de vanligaste. Då är det alltså, jag tror att de säljer dem så här. Och då är det alltså rengöring, toner och krämen. Jag gillar inte toner, den är alldeles för uttorkande. Jättemycket alkohol i. Inte för att alkohol alltid är negativt, men i det här fallet så tycker jag inte om det. Det är det enda jag kan säga i den här kalendern. Förutom de här små packetsarna som jag absolut inte kommer använda under några omständigheter. Men det är en bra storlek. Och för en del människor, de där är så hypade. Det är så många som tycker om dem. Så bara för att inte jag gör det så betyder det inte att någon annan inte kommer göra det. Men I don't do that. Sista luckan, vad får vi för någonting roligt på julafton? Oh, bra beslut Clinique. Vi har fått en full size Lash Power mascara. Och det här är i svart, perfekt avslut. De måste ha uppgraderat de här, för de har inte varit så här bra tidigare år. Det här är skitbra kalender, av de anledningarna som vi pratade om förut. Man vill testa Clinique, man älskar Clinique redan sedan tidigare. Jag har inte testat den här mascaran. Jag pratade om det också i någon annan video, att just nu, jag har lite olika, jag gillar Clinique
originalmascara. Den har jag fått i en annan kalender, jag kommer inte ens ihåg vilken det var. Alltså deras original, så heter den, nu har jag tappat ordet bara. Men jag håller på att testa den här nu som heter Chubby Lash, som jag faktiskt tycker väldigt bra om. Den här fick jag utav samma PR-kontor som jag fick den här av, så fick jag den här i våras, och nu har jag kommit till den. Den tycker jag är jättebra om. Men det här ska bli kul, det här är Lash Power Mascara, en long wearing mascara. Jättekul, jag skulle vilja se hur den där applikatorn ser ut, men det är som det är. Den är slut! Clinique måste ha gjort ett bättre jobb. Jag ska gå direkt nu efter den här videon och titta på förra årets, oj förlåt jag petade på mitt stativ, förra årets kalender och se vad jag tyckte om den då. Jag kan inte minnas att jag tyckte att den var dålig på något vis. Jag tycker att det är jättekul att det är så pass mycket smink i den. Jag tycker också att det är bra storlekar, bra variation, och jag hoppas bara att priset matchar innehållet. Men om vi säger så här, utan att ha någon aning, för jag har som sagt fått den här kalendern, kostar den här under 1000 spänn, så tycker jag att det är värt det om ni är sugna på Clinique, för att jag tycker att den är skitbra. Även över 1000 spänn så finns det ett bra värde i den, men jag tycker att är den under 1000 spänn så är det ett definitivt köp för jättemånga. Så jättetrevlig. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni undrar vad jag har på ögonen, så har jag Incendio, som är min alldeles egna ögonskuggspalett tillsammans med Glossgod. Så det här blir lite reklam för dem, jag vet inte riktigt hur jag ska märka det här. För att Glossgod, det här är min palett som jag släppte förra året, i slutet av förra året med dem. Och imorgon berättar jag, och jag spoilar lite för er nu, imorgon berättar jag för er att den här blir numera permanent på glossgods.se. Och I'm very excited, ni kommer få se massa mer, häng med mig på Instagram om ni är sugna. Men nästa fredag kommer den på min kanal, jag hoppas att ni är, eller kommer den på min kanal, då finns den att köpa igen. Så jag hoppas att ni är taggade på lite Incendio action. Ha det jättebra nu, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!